Strax är ekipagen vid upploppets början. Invändigt nummer 5, Erik Sting. 5, Erik Sting. 2, Antonio Tabak med bra fart en bit ut i banan. 5, Erik Sting upp utvändigt. 2, Antonio Tabak. 5, Erik Sting eller 2, Antonio Tabak. Det står och väger här den sista biten in mot mål. Det är Antonio Tabak! Med 5 raka V75-segrar har Antonio Tabak och Oskar Kjellin Blom haft ett helt otroligt år tillsammans. Ja, det har vi verkligen haft. Det har gått över förväntan, men det har varit otroligt roligt. Man pratar ju ofta om betydelsen av profilhästar. Vad betyder den här hästen för dig? Ja, jag ska väl kanske inte säga som alla andra att det betyder allt, men för det gör det inte. Utan det finns, alla hästar är jätteviktiga i mitt stall, men naturligtvis har jag fått en otrolig reklam genom Antonio. Det är jätteviktigt alltså. Som nystartad tränare och allting så har jag fått mycket reklam och fått mycket kontakt med mycket nya ägare. Och ekonomiskt sett har han hjälpt mig otroligt mycket. Men jag tror att jag kommer ha bättre förståelse om 5-6 år vad han betyder just nu. Det här med reklam och nya hästägare, hur syns det om vi pratar siffror? Ja, jag vet inte vad jag ska svara på det, men naturligtvis så jag har fått kontakt med människor som jag tror inte hade tagit kontakt med mig utan att de hade sett Antonio på lördagarna på V75. Men, så att jag har fått in hästar på det i träning och jag hoppas till nästa år att resultaten också är bättre än vad de har varit i år. Och det gäller ju det eftersom stallet har ökat och blivit mycket större. Under det här året så gäller det att resultaten måste öka lika mycket också. Vad kan man ha för målsättning rent resultatmässigt nästa år då? Ja, jag vet inte vad jag ska svara på det riktigt. Men naturligtvis hoppas jag att det kommer vara mera segrar och mera inkört. Men hur mycket det blir det vet jag inte. Men naturligtvis så är det dubbelt så mycket hästar ska det vara dubbelt så mycket inkört. Ni startade med 10 hästar i början av året och nu, hur många har ni blivit? Just nu är det över 40 hästar i träning, varav det är över 21-åringar också. Så det är väldigt inspirerande och jag tycker det är roligt att jobba med unghästar. Och det är där man har framtiden och kan lägga upp en långsiktig planering för att hitta någon årgångshopp varje år. Det är ju mitt stora mål liksom. Men sen det är klart att resultaten blir lite längre bort då när det är mycket ettåringar, men det är det som är roligt också att bygga upp underifrån. Var gömmer du alla 40 hästar? Är de här? Nej, alla är inte här på travet, utan jag har också ett gäng ute på en gård i Hedesunda, Vinnesjö, som är där jag bor också i lag med min sambo Emilia. Och vi har just nu 6 hästar där, men det är på gång att det ska flyttas ut ännu fler hästar där. Och det är ett helt nytt stall med 10 boxar och det är 10 uteboxar på gång som kommer vara klart inom snar framtid här. Och så att målet innan vintern är att det kommer vara kanske 15-20 starthästar där ute och ha större delen av bara unghästar här inne, men även lite starthästar också här inne på travet. Det är sjukt inspirerande och grymt roligt det här.